Hej, hej, hallå allesammans och välkomna till Kilskorpen-poddens fjärde avsnitt i säsong 4. 4-4. Vad blir det? Hua? 4x4. Mycket. Mycket. 16. Det är som vanligt, jag, Robert Salming Harila, och tillsammans är ju min kära glad vän och matte snille. Erik Huatorpet. Är det bra, Hua? Ja, det är helt okej. Mm, gött. Själv då? Jo, lite småförkyld. Mm, ja, smittad av barna. Ja. Trött, men... Så är det bra. Ja. Så går det när man gör som oss, sitter uppe på nätterna och spelar in poddar. Precis. Innan vi kör igång podden så kan vi ju informera att nästa omgång är... Vilket datum är det? 3 november. 3 november, och då går vi ju in i november. Så egentligen en liten förvarning att det kommer massvis med reklam om november framöver. Och vi hade, eller jag hade ett snack med Marcus från Svedal, och vi, han hjälpte oss att spåna lite idéer på nya tävlingar. Så vi har kokat ihop lite nya, eller en ny tävling i alla fall. Förutom årets, ja, vad kallar man det? Laginsats? Ja. Nej, det kan vi inte kalla. Årets, det lag som samlar in mest pengar har vi ju alltid haft som intern tävling. Förra året körde vi även sista söndagen i november körde vi ju dagens första donation, dagens sista donation och dagens största donation. Så de fyra är ju med som vanligt. Nytt för i år är att vi kommer ha, det kan vi ju kalla för årets laginsats. Att det är lag som får ihop flest donationer. Sen om de är 30 allihop eller om de är 150 allihop, det spelar ingen större roll. 30 är ju den minsta summan, för pinsen har ju stigit i pris, men de är snyggare än fjolårets. Om man får säga det själv. Så då, som jag och Mackan pratar på, att säga att jag swishar 300 och skriver BK Blåbär, och så kommer Hua och swishar 30 och skriver Lokomotiva Strandvik, och sen kommer ytterligare 9 stycken som swishar 30 och skriver Lokomotiv, då vi donerar lika mycket pengar, men Huas lag har gjort en större insats för det här är enda målet. Mm. Men som sagt, vi kommer tjata väldigt, eller jag kommer tjata hål i öron och ögon på er på Facebook och i podden. Så vi släpper det nu och går till helgens omgång. Mm. Första matchen spelades klockan 9 som vi brukar i Kilskorpen, och då var det ECG och de mötte Glenn IK, den slutade 1-7. Hua? Ja, det är hyfsat jämn första period. Mm. Fanns chanser åt bägge hållen. Glenn ledde med 2-0 om jag minns rätt. Och sen tyckte jag Glenn tog över mer och mer i andra. Mm. Andra matchen spelades klockan 09.50 och det var svågermötet. Det var min svåger i orten som mötte mig och inte mitt lag men Coops lag, BK Blåbär. Den slutade 6-3. Ja, Blåbär. Blåbära tog ledningen. Mm. Orten svara. Blåbära tog ledningen igen. Orten svara. Och sen... tog orten över, tyckte jag. Mm. Straff i slutet på första. Det finns ju bara en person som drar ett slagskott 2 meter från målvakt. Mm. På en målvakt som är skötträdd. Ja. Blåbär hade ju chanser, det hade de. Ja. Men ville sig inte riktigt. Nej. Ta nya tag. Kom igen på söndag. Mm. Klockan 10.40 då spelade Team ECG, förlåt de heter Team ECG, inte bara ECG. Team ECG
spelade sin andra match för dagen och de mötte Lokomotiv Västra Ämtervik och den slutade 1-7. Den också. Mm. Mitt lag. Jag såg ECG kändes mer med i matchen. Mm. Det kändes som de hade mycket chanser. Men de har hade ingen riktigt skarp skytt. Ingen Nej. Sniper. Nej. För jag var lite orolig när vi bara ledde med 2-1. Mm. Men det ordnade upp sig till slut. Mm. Ja, de fick ju en uppvärmningsmatch där på mellan. Mm. Kanske behövdes. Ja. Klockan 11.30 då spelade Monster Energy och de mötte GH Canucks rivalerna. Kändes det riktigt som ett sådär rivalmöte? Ja, men precis. Alla Djurgården och AIK i fotboll. Den slutade 1-6. Ja, GH gick ånga på i första. Mm. 6-0. Efter första. Mm. Sen lyckades väl Monster och få dem ur balans i andra. Mm. Så då blev det väldigt mycket mer Monster som skapade chanser. Mm. Men uppförsbacken var för stor. För stor, ja. Mm. Det blev fokus på lite andra saker den matchen istället. Mm. Eller andra halvlekar. Klockan 10.20 då spelade Sockerholland sin första match och de mötte Lokomotiv Västra Ämtervik som gjorde sin andra match för dagen och den slutade 0-4. Ja, 2-0 periodsiffrorna. Mm. Sockerholland hade ju chanser. Mm. Det hade de. Men Justis i Lokomotiv hade blivit varm i målvaktskläderna. Mm. Så han spikade igen matchen. Mm. Och poängtera också att vi har säsongens snabbaste mål i den matchen också än så länge. Alltså tog ni ett nu? 10 sekunder. Ah. BK Blåberg kommer nästa söndag. 9. Även poängtera den matchen var att tack till Erik Jansson som ställde upp och dömde då båda domarna spelade match. Precis. Och den tredje domaren spökade på Gröna Lund. Klockan 13.10 så spelade Sockerholm sin andra match för dagen och de mötte Nilsby då och den slutade 1-9. Ja, Sockerholm såg lite trötta ut vissa spelare. Mm. Så det är med dubbelmatch direkt efter varann. Det skulle inte jag föredra. Nej. 3-0 bara efter första om jag minns rätt och sen rann det på i andra. Mm. Men snyggt reduceringsmål av Sockerholm. Mm. Det var klass på det avslutet. Mm. Ja. På det målet. Mm. Ja, jämt för att prata om annat. Som du sa, Sockerholm dubbelmatch direkt efter varandra. Annars brukar vi ju sätta att det blir varannan. Mm. Men det är önskemål från dem, va? Ja, ett önskemål. För att diverse pappor i laget ska vara hemma och kunna komma hem till familjen. Mm. Som jag har förstått det. Nu vet jag inte om det är så. Nej. Eller så är det att de vill vara så lite tid i hallen som möjligt. Mm. Nej, för det var det. Ännu en sak som jag och Mackan pratade på. Att om man förlorar en match. Jag tycker vi har så pass hög standard i Kilskorpen. Mm. På lagen. Så bara för att du förlorar en match betyder inte att du spelar ett dåligt lag eller att du spelar dåligt. Mm. För att det är väldigt hög nivå på Kilskorpen överlag. Mm. Och spela en dubbelmatch då. Det tror jag fan inte många hade klarat. Nej. Inte mot de lagen som spelar den här säsongen. Mm. Så därför sitter jag och Hua och säger att men det blir en match, det blir en match, det blir en match. Så därför har vi döpt det här avsnittet till inte så jämna matcher. Mm. Men i alla fall så spelades sista matchen klockan 14.00. Det var Gröna Faran mot De Gröne. Grön mot grön. Och den slutade 1-4. Fördel De Gröne. Ja, det hade ju inte jag tippat. Nej. Om jag minns rätt. Du hade tippat på Gröna Faran, va? Ja, det var enda matchen jag tippade en etta på. Mm.
Nej, det kändes inte som att gröna faran kom upp i nivå. Nej. Manfall var de. Mm. Väldigt kort om folk. De var sju, åtta. Ja, 7-8 stycken. Ja. Och finns att några till att hämta. Mm. Det gröna gör... spelar bra. Mm. 4-1 var ju ställningen efter... Eller 1-4 var ju ställningen efter första perioden. Mm. Så det var... Jag tror det var jämnt i andra. Jag stod i duschen då. Så jag inte ja, men det var... Ja, ja, jag kommer inte ihåg. Åskväll. ja, men något som jag tänkte på i den matchen var att de gröna hade sånt fruktansvärt tempo hela matchen. Ja. Så... Kanske höll inne på lagfesten då innan. Ja, eller också så var det att... Lagfesten inte hade gått ur kroppen. Ja, precis. Nej, men de hade riktigt bra tempo. Det var ju sånt tempo en kan hålla i Tolita, fast nu spelar vi på stor plan. Det är lite skillnad. Men efter helgens omgång så började vi ju snacka lite statistik. Och då pratar vi ju såklart om poängligor. Hur ser det ut på målligan? Mm. Börjar i väst. Mm. Och nu har vi rätt här förra gången stod det tvärsom. För då stod det tvärsom på hemsidan. Men nu är rätt. Det stämmer det. Ja. Så vi börjar i väst. Leder fortfarande Daniel Häggeborn. Mm. I Svedal med sina 7 mål. Mm. Och då ska man poängtera att de hade spelledigt den här helgen. Och på assistsidan ligger fortfarande hans storebror Andreas Häggeborn etta. Mm. Med sina 6 assist. Mm. Och han hade också spelledigt. Mm. Ja, precis. Och ändå var det så många mål den här omgången. Ja. Hur många mål blir det? Har du slutat räkna? Ja, jag slutar räkna. Ja. Vi kan dra en... snabb koll här. 8 plus 9, det är 17. Nej, det tar för lång tid. Ja. Den som vet svaret kan ju skriva det i kommentarsfältet. Om vi kollar på öst så är det Filip Rönning i gröna faran som leder den. Med 6 stycken assist. Mål. Eller? Jo, mål. Ja, när jag var inne på assistligan. Ja. Men, för jag brukar ju ta den. Ja. Men målligan i öst leder alltså Filip Rönning i gröna faran. Han har 6 stycken. Och assistligan leder min lagkamrat Rasmus Östberg, BK Blåbär, och André, nej, nu läste jag efternamnet, Fredrik André i gröna faran. Båda de två har 5 assist var. Mm. Hur ser det ut med målvaktspoäng då? Har vi några? Ja, vi hade ju en från förra omgången. Mm. Fick en ny den här. Så Joakim Wennerström i gröna faran. Mm. Och ny in på listan är Patrik Ek i GH Canucks. Mm. / Jurels. Han står ju för bägge lagen. Ja, just det. Varsin assist. Mm. Och en sak som jag hade missat förra podden var ju nollor. Nej, nollorna hade vi med, men inte... Men inte i manus. Ja, precis. Men vi har ju några nollor i kylskåpen som vanligt. Och som vanligt så är det ju Patrik Ek, en av dem. Inlånad i Svedalv. Och så är det Joakim Wennerström i gröna faran. Och Mikael Gustis Gustafsson i Lokomotiva Strämtvik. De har en varsin nolla. Mm. Och om vi ska titta på rätta raden. Hua, hur såg den ut? Det var en tvåa, etta, tvåa. Tvåa, tvåa, tvåa och en tvåa. Mm. Mycket tvåor. Mm. Men det som var roligt var ju att våra rader var ju också bara en etta. Ja. Fast inte på samma ställe då, så vi fick ju inte full pott. Men... Hua fick i alla fall 5 rätt av 7. Mm. Och det fick Salming också. Mm. Det hade jag inte trott. Nej. Jag trodde du skulle haft nästan inte full pott. Hur många hade 1 rätt, Hua? 0. Hur många hade 2 rätt? 0. Hur många hade 3 rätt? 1. Och 1. Hur många hade 4 rätt? Det var 5. Hur många, förutom oss två, hade 5 rätt? 7. Hur många hade 6 rätt? 5. Och hur många hade full pott? 2.
två stycken med full pott. Det är en bra jobbat ändå det. Ja, det är verkligen. Med tanke på att det var så fruktansvärt tajta matcher. Ja, precis. Vilka var det som hade full pott då? Det var Lukas Hagström. Det syns här. Vi antar det. Det står i alla fall Lukas Hagström. Jag viker den så länge. Och Martin Johansson. Mm. GH Nilsby alltså. Ja. Med full pott. Ner i... Det är en etta för alla som är ettor. Skakar runt lite. Så får jag bära det igen. Dra en vinnare. Martin Johansson. Mm. Lagkapten Nilsby får alltså ett GH-mil. Ja. Mm. Grattis från podden. Grattis. Poängtera att det är viktigt att att han kommer att prata med dig eller mig då. Mm. För annars går allihop in i kiosken. Oh, ja, jag hade full pott, ja. Mm. Så prata med oss, för vi måste hämta en liten grej för att få det här GH-milet. Men då tycker jag att vi hoppar in på min favoritpunkt, och det är helgens Dream Team. Ja, det gav mig lite gråa hår. Mitt helgens Dream Team var inte jättenatt att hitta. Nej. Men... den här helgen var det jag som målvakt, Mikael Gustafsson i Lokomotiv Västerhamtervik. Mm. Som backar har varit Fredrik Sundström i Nilsby och Johan Rosenberg i Brenne IK. Mm. Forwards Mats Olsson, Georg Canucks, Daniel Kjus i Nilsby. Och center Svante Näsman, Lokomotiv Västerhamtervik. Mm. Och det var alltså helgens Dream Team. Jag fick ett mejl här från en lyssnare. Hej podden! Hur utser Hua sitt Dream Team? Går han bara på poäng eller går han på hur de spelar på matchen? Med vänlig hälsning. PS, jag vill vara anonym. Ja, lugnt, vi klipper. Klipp bort det. Både och. Det beror ju helt på hur matcherna urartar. Mm. Eller hur de artar sig. Inte hur de urartar. Nej. För det hoppas man ju inte att de gör. Nej. Ja, men är det svårt att ta ut när det blir den här matcher där siffrorna rinner iväg? Om det blir så i alla matcher, mm, då blir det ju kolla lite på poäng då och hur de jobbar. Mm. Och så, ja, det är väl typ så. Mm. Där har ni alltså svaret, alla ni som undrar. Men som tur är så kändes det som att Hua satte huvudet på spiken den här säsongen med en ny programpunkt. Med helgens indian eller veckans indian. För det var ju ytterligare en indian den här. Minst en. Jag vet att det var en även från vårat lag. Men den blev inte nominerad. Nej, det fanns flera indianer. Mm. Men den ena matchen var ju inte lika grov som den här. Nej. Och vinnaren den här veckan. Mm. Eller är det vinnaren? Ja, det beror på hur man ser det. Fredrik Johansson i Monster Energy. Mm. Står för, ja, han frispelare. En spelare i GH, så det var ju bara att placera in bollen i målet. Mm. Så jag får vara veckans indian. Mm. Se om det kommer ytterligare en. Kanske folk som vad heter det? Jag har aldrig någon chans att vinna poängligan, så jag ska bli veckans indian. Ja, vad gör man inte för att bli nämnd i podden? Precis.
Men då hoppar vi väl över på sista punkten. Vad är det, Hua? Tips extra. Kan vi informera om redan nu att vi är i Fagerås-hallen, även nu till helgen. Mm. Precis. Och det här blir en långkörare, kan vi ju säga. Det här blir en lång dag för crew i alla fall, och för dem som, ja, typ Ek som kommer när första matchen börjar och åker precis efter att sista matchen slutar. Ungefär. Mm. Klockan 09.00, Kilskorpen Style, startar vi, och då är det De Gröne och de möter TT som spelar sin första match den här säsongen. Vad tror du om den, Hua? Nej, de gör sin andra faktiskt. De mötte Gröna Faran i premiärmatchen. Ja, kanske han gjorde. Vart var jag då? Du var i Fagerås. Aha, okej. Okay. Ja, TT vet jag inte riktigt formen på. Nej. Gjorde en bra insats i sin första match, men det är ju ett litet tag sedan. Mm. Ruskigt bra fart på De Gröne senast. Så jag säger en etta. En etta. Skriv mig med vänster hand. Eller inte hur jag ska läsa det här sen då. Ja, ja, det är lite som du. Jag vet inte hur du TT har sett till med träningar och sånt. Men De Gröne såg som, ja, tempot de hade senast. Man blir svettig att titta på. Ja, men nästan inte. Jag hängde inte ens med när jag skulle filma dem. Jag sprang med bild. Nej, men de hade väldigt bra tempo. TT kommer jag som sagt inte ens ihåg att jag spelar, så jag vet inte hur det ser ut på deras front med varken spelare eller... De fick ju ragga folk senast i ECG där. Mm. Förhoppningsvis behöver de kanske inte ragga folk nu, utan de kommer med ett lag. Mm. Men jag tror som det är att det blir en etta på De Gröne. Yes. Ja, 09.50. Har vi Geo Canucks mot Gröna Faran. Mm. Geo Canucks också ruskigt bra. Mm. Den var i söndags. Såg riktigt bra ut. Gröna Faran har inte nått till den nivån jag har fått för mig att de ligger i. Mm. Så det blir en ganska lätt etta på mig. Yes. Ja, alltså en ruggig första period av Geo. Mm. Då måste jag säga. Lite knackigt i andra. Mm. Gröna Faran. Ja. Spelar ju mot TT i sin absolut första match i Kilskorpen-serien. Mm. Det tycker jag är en imponerande insats. Sen möter de fem höga klubbor. Och spelar bra. De Gröne nu senast. Ja. Saknar väl lite folk, så... Mm. Ja, men jag tror spelar GH som sin första period i två perioder, så är den fördel GH. En etta. En etta. Klockan 10.40 spelar De Gröne sin andra match för dagen, och de möter Orten. Mm. Det kan bli... tufft. Mm. De Gröna har spelare som kan spela fysiskt, och det har Orten också. Mm. Så. Men ja, jag tror den tvåa på den. Mm. Tror Orten går ju för guld. Ja, det var enda laget som gick för guld där, tydligen. Ja. På lagledarträffen. De Gröne gör en riktigt bra match i helgas, som sagt. Mm. Orten gör väl en bra match. De vinner ju mot oss. Nej, men de... måste ju göra en bra match. Ja. Nej, men Orten spelar ju bra. De springer ju. Alltså, det ser inte ut som ett lag som...
kanske riktigt orkar springa. Nej. Med tanke på vad vi hade i vårt lag. Mm. Känns det som att vi kanske hade kunnat trötta ut dem mer. Men nu var ju allihop i vårt lag kvar i omklädningsrummet. Men jag tror att det blir en... ett kryss. Tror jag. Det känns som att det blir lite målvakter på den. Mm, ja. Fördelen är bara att ha en podd att lyssna på. Att du kan klippa bort alla de här tomrummen. Mm. Det är vanligt som säger, ja. Mm. 11.30. BK Blåbär. Mm. Mot Gröna Faran. Den behöver inte ens fylla i, för den har redan fyllt i förhand. För det blir en etta på BK Blåbär. Ja. Du ska alltid tippa med sitt lag. Ja. Nej, men vi var så griniga efter förra matchen. Så... nu tror jag vi kommer rycka upp oss. Mm. Gröna Faran, sin andra match för dagen. Mm. Har ett tufft motstånd i första matchen. Mm. Så kan vara lite trötta till andra matchen. Så jag säger en etta jag också på den. Mm. En etta. 12-20. Spelar fem höga klubbor och de möter Orten som gör sin andra match för dagen. Mm. Fem höga klubbor har inte gjort ett eget mål så att säga än. Nej. Första målet de fick var ju ett självmål. Mm. Och så blev det inget mål när de mötte Gröna Faran. Men jag hoppas ju att de gör mål. Mm. Jag vill ju höra deras målgänger. Ja, för det är bara du som vet vad det är. Precis. Orten, ja, har ju en tuff batalj så de kan ju vara lite trötta. Mm. Men jag tror Orten tar den då. Mm. En tvåa. En tvåa. Ja, jag är lite inne på ditt spår där att Orten tar det. Men som sagt, jag vill också höra vad de har för målgingen. Så ett mål kan de få göra, ja. Men Orten är eventuellt väldigt trötta. Mm. Efter den matchen. Så de får nog kämpa. För fem öga klubbor brukar jag alltid ha bra med folk. Så mm. Det blir ingen promenadseger, tror jag inte. Mm. 13-10 har vi Monster Energy. Och de möter AP99. Regerande mästarna. Mm. Har AP spelat ändå? Nej. Nej, de gör sin första match. Mm. För de fick inte ihop folk när vi var i ECG. Mm. Så där vet jag faktiskt inte. Monster. Ja, jag tror Monster hade en sån här som vi hade. För ECG-omgången så förlorade de. Men jag tyckte de spelade väldigt bra. Mm. Innebandy. I söndags tyckte jag inte att han spelade bra. Nej, de var väldigt... de var också kvar i omklädningsrummet i alla fall i första perioden. Mm. Men nu är ju generalen tillbaka. Så då har de en stark herre som leder dem. Dirigent. Ja, precis. Så jag tror den kan bli jämn. AP är ju heller ingen sån här lag som är känd för att vara mycket folk på matcherna. Nej. Så Monster brukar ju ändå vara hyfsat med folk. Ja. Nej, men jag tror att det blir en etta. Jag tror på Monster på den här matchen faktiskt. Mm. Ja, halva laget var nytt för Monster. Mm. Ja, var ju nygamla. Ja, nygamla. De har ju någon gång spelat i Monster i alla fall. AP99, regerande mästare, har... ingen koll på vilka de är i laget. Nej. Ny målvakt. Ja, just ja. Den Korma. Mm. Så det är en svår nöt att knäcka. Mm. Sen har de väl något nyförvärv ute också, tror jag. Mm. Men på Monster till spelet så vinner Monster. Mm.
Så tar en etta. En etta. Ja. Klockan 14.00 då spelar Heroes och de möter Svedalv. Mm. Det blir en jävla match. Alltså kommer det inte bli jävla match den här helgen. Låter som en klyscha. Mm. Jag tycker att Heroes och Svedalv har spelat jämnt mot varandra. Även om kanske resultaten inte alltid visar det. Mm. Men det är ju, ja, det är ju två utav seriens bästa målvakter som möts. Mm. I mina ögon. Mm. Finns ju någon till en kan slänga in där i alla fall. Så bland de topp tre bästa målvakterna i serien. Mm. Svårtippad, men jag tror det är en liten fördel Svedalv. Mm. Så en tvåa. En tvåa. Ja, det är som du säger. Jag vet inte. Vissa lag har ju som du. När de inte spelar mot varann så känns det som att de här lagen kommer att spela jämnt. Mm. Det är så vi alltid säger. Mm. Att ja, lagarna ser ut att kunna spela jämnt. Sen kan det vara allt möjligt som styr. Spelare som inte är där och spelare som är där. Och, och vissa har en bra dag, vissa har en dålig dag. Men nej, jag tror som dig att Svedalv är nog strået vassare i den matchen. Mm. Så en tvåa på mig med. 14.50 IF Fredros mot Nilsby. Mm. Nilsby har sett väldigt bra ut de senaste omgångarna. Mm. Där har vi ytterligare ett lag som oftast är bra med folk. Mm. Det är aldrig kris. Mm. Eller ja, det hör den aldrig i alla fall. Nej. Det kanske är för dem. För att det inte har fått tag i någon spelare en vecka innan. Ja. Kan du vara med om 3 veckor? Men IF Fredros har jag inte så jättestor koll på. Det är Aldo Ramen. Mm. Så jag tror att det blir en 2 på Nilsby. Ja. Fredros har ju spelare som kan prestera bättre än vad de gjorde i sin första match i, när han spelade i, när vi var i Kilo och spelade i ECG. Mm. Tycker jag inte att de kom upp i normal standard. Nej. De kan mycket bättre. Mm. Och Nilsby har ju ånga på här. Mm. Gått från klarhet till klarhet. Jag tror det är en liten fördel Nilsby. Stor plan. Mm. Så en tvåa. En tvåa på det med. Yes, nu börjar vi närma oss slutet. Klockan 15.40 så rullar tåget från lokomotiv. Tåget från Ämtervik, lokomotiv Västra Ämtervik in i arenan. Och de möter Svedalv som gör sin andra match för dagen. Ja. Vad ska jag säga? Jag tycker vi har imponerat. Mm. Det har kanske inte varit världsklass på motståndet vi har haft hittills. Men nu kommer vi in på Svedal som är, ska vara ett topplag i våran, våran serie. Mm. Så det blir en svår nöt att knäcka. Mm. Ska jag tippa med eller emot? Jag gör det som du vill. Mm. Nej, jag tippar med mitt lag. Mm. Det är klart, en etta. En etta. Ja. Som du sa, jag tycker ni har gjort väldigt bra säsong hittills. Mm. Visst, som du säger, kanske inte det absolut högsta motståndet. Mm. Så sett, men... Ni har många nya spelare och det kan vara gött med en liten, vad kallar man det? En liten infart. Eller vad fan säger man? Inspelningsperioder. Ja. Så, och att Svedalv möter er sin andra match tror jag inte är en fördel för Svedalv. Med tanke på ni är
Hur många var ni senast? 15 stycken. Ja, 14 var det va? Sandbackar tror jag vi bara var. Ja, och... tre kedjor fram. Det som ni har värvat in springer ju som idioter. Jaha. Det är som säger kaniner som... eller hundar som jagar kaniner. Ja, satt en boll framför så springer de. Så det blir en tuff match för Svedalv just konditionsmässigt tror jag. Men jag tror att Svedalv vinner den. Mm. Det får du tro om du vill. Mm. Just nu så tar vi en kort, kort paus. Men om vi fortsätter här så är det du som ska läsa. Mm. 16.30 IF Fredros mot Sockerdal. Mm. IF Fredros andra match för dagen. Mm. Sockerdalens första. Varken Sockerdalen eller IF Fredros har ju direkt imponerat. Men jag tror att det är en fördel Sockerdalen den matchen. En tvåa. Ja. Fredros. Två matcher. Stor plan. Sockerdalen är sin första match. Och Sockerdalen har ju spelare som kan. Nu var ju inte alla med senast. Jag är inte säkert att vi hade förlorat mot oss då. Nej. Men ja, en liten fördel Sockerdalen i den matchen, en två. Mm. Sista matchen för dagen, när mörkret faller, fast det avföljde för flera timmar sedan, 17.20, då är det Glenn IK mot Sockerdalen som gör sin andra match. Ja, det här blir en tuff nöt för Sockerdalen. Mm. Klara favoriter, Glenn IK. Mm. Då... en etta. Mm. Ja, det blir en etta för mig med. Grann IK ser ut att bli... Hej, hej, hallå. Nej, jag skojar bara. Nu är vi tillbaka efter ett litet tekniskt problem. Det tog slut i minnet på kameran. Tänk. Men vi hade ju dragit hela tippraden och... som jag tänkte säga, att Glenn IK känns som ett ganska svårt lag för de flesta att slå. Mm. De är nog väldigt nära favorittippning. Mm. Jag är rädd att hålla med. Mm. De vet vad de gör på plan. Inte bara springer runt och jagar en boll. Som vissa andra idioter. Mig själv inkluderad. Men du hade något du ville ta nu i slutet. Du hade fått lite frågor. Ja, jag har fått lite frågor om medlemsavgifter och så. Mm. Mm. Medlemsavgiften, lagavgiften så att säga, är 1100 riksdaler. Sen har vi en försäkring och medlemsavgift, 175 svenska riksdaler. Mm. Och sen har vi domaravgift på det också. Mm. Men snäll skickar... faktura till diverse lagledare. Ja. Förhoppningsvis. Ja. Någon gång. Så var inte rädd, du kommer få betala. Precis. Men det var allt vi hade för den här veckan. Ses när vi ses. Hörs när vi hörs. Ha det gött, Hua. Ha det gött.